Då är frågan, finns det någon koppling mellan lutningen på en regressionslinje och korrelationskoefficienten R? Och jag skulle skriva svar här och jag skriver ja. Negativ lutning på regressionslinjen ger negativt värde på korrelationskoefficienten R och positiv lutning på regressionskoefficienten eller regressionslinjen ger positivt värde på korrelationskoefficienten korrelationskoefficienten R. Däremot finns ingen koppling mellan de olika värdena. Som linjen respektive koefficienten koefficienten har. Så vi kan ha alltså en regressionslinje som har ett väldigt stort värde på lutningen eller ett väldigt litet värde på linjen, och korrelationskoefficienten kan vara lika stor, utan korrelationskoefficienten R, värdet på den, det spelar ju roll hur bra de här mätvärdena då överensstämmer med den här regressionslinjen som man har skapat. Har jag en väldigt bra överensstämmelse där, så har jag ett värde nära plus 1 eller minus 1. Men hur stor lutningen är, det spelar ingen roll.